Den 11 september 1943, mitt under brinnande krig, tappades det första järnet i Norrbottens järnverk. Under 300 år hade man försökt att förädla malmen från malmfälten, men genom mindre järnbruk runt om i Norrbotten. Samtliga hade lagt ned under 1800-talet och efterföljarna Luleås järnbruk i Karlsvik och Porjus smältverk blev inte heller lyckosamma och lades också ner. Efter år av bitterhet i Norrbotten att inte kunna förädla de egna naturresurserna rann nu äntligen stålet igen. Att bygga ett järnverk i Luleå var en politiskt mycket laddad fråga. Det blev staten som genom ett riksdagsbeslut 1939 drev igenom satsningen på NJA, Norrbottens järnverk AB. Luleå var en laddad stad i Europa och Sverige var till stor del avspärrat från internationell handel. 1942 pågick bland annat Hitlers och nazisternas offensiv som värst österut in i Sovjet. Norge var ockuperat av nazisterna och Finland deltog i kriget mot Sovjet med tyskarna som allierade. I Luleå var hamnen med de stora tyskbyggda magasinen fullmatade med förnödenheter för hela den nordliga tyska armén som fick truppavlösning genom permittent trafik via järnväg genom Sverige. Samtidigt var Luleå också utskeppningshamn för svensk järnmalm till Tyskland från Malmberget, Koskiskulle och Kiruna. Efter riksdagsbeslutet 1939 bildades 1940 Norrbottens järnverk AB och till vd utsågs Bertil Åström. Han hade tidigare arbetat på Luleå järnverk och Domnarvets järnverk i Borlänge. Åström var den man som fick det yttersta ansvaret för NJAs uppbyggnad. 1940 togs det första spadtaget på Svartön i Luleå. Under hösten 1942 var grundgjutningar igång för Malmviadukten och grunderna för eltaxjärnverket och sinterverket påbörjades. Under åren 1944 till 1949 så ökade antalet anställda på det nya NJA med hela 336%, från 236 anställda 1944 till 795 anställda 1949. Under denna tid hade sinterverket samt tegelfabriken startats. Beslut tas även att investera i en 600 tons masugn från Linz i Österrike. Ett beslut som hävdade tidigare beslutet att bygga fyra elstålugnar. Att istället köpa en masugn från Linz skulle spara 10-15 miljoner och styrelsen räknade på att kunna få ut 800 000 ton istället för 600 000 ton. Under 50-talet fortsatte investeringarna vid NJA och verket var vid den här tiden en enda stor byggarbetsplats. Riksdagen hade anslagit 300 miljoner kronor för att bygga en ny metallurgi med masugn och stålverk, grovvalsverk och finvalsverk och en hamn byggdes från grunden. Allt hade byggts under protester från den mellansvenska stålindustrin som inte ville ha en konkurrent i norr. 1951 stod masugnen klar för tappning och personalstyrkan hade ökat till drygt 800 personer. På verket betalades ackordslön ut och snittet var 3,02 kronor i timmen för en vanlig arbetare. Något som idag 2018 motsvarar 56 kronor i timmen. 1953 stod det nya integrerade järnverket med valsverk för förädling till färdiga produkter klart, men möttes senast av en lågkonjunktur efter den så kallade Koreaboomen. De första åren blev därför tuffa, men verksamheten återhämtade sig från mitten av 50-talet och vid 50-talets slut fanns drygt 2000 anställda vid NJA. Produktionen vid NJA hade då passerat 350 000 ton. Vid den här tiden står en ny elstålsugn klar. Kalkugn 4 och 5 har tagits i drift. Ett syrgasverk har startats och produktionen har utökats med rälstillverkning, rördelsgjuteri, Tomasstålverket samt eget laboratorium och sjukstuga står också klart bland mycket annat.
NJA hade byggts upp till ett komplett järnverk under 50-talet. Under 60-talet behövde järnverket etablera sig på marknaden på allvar. Första halvan av 60-talet så ökade antalet anställda kraftigt för att landa på 3400 personer i slutet av 60-talet. NJAs inriktning blev i huvudsak fartygsprofiler, verkstadsmaterial och stålbyggnadsmaterial. Det vill säga balk och begynnande produktion av plåt, och investeringarna fortsatte fast inte i lika stor skala. Bland annat började NJA producera och sälja elförsinkad plåt, zinnia, plastbelagd plåt, planja, och folielaminerad plåt, laminia. Produktionskapaciteten var vid 60-talets slut cirka 600 000 ton råstål. Närmast en fördubbling jämfört med slutet av 50-talet. Omsättningen kunde goda år uppgå till knappt 40 miljoner kronor. Resultatet däremot var inte bra och urholkade NJA under hela 60-talet. Talet hade slutat med ekonomisk kris och den dåvarande vd:n Gösta Lutman hade inte stort förtroende vare sig från ägaren Statsföretag eller facket. Lutman fick gå och jobbet som vd gick till vice vd för Sandvik, John Olof Edström. En person som hade stort stöd hos verkstadsklubben och som kom att kalla honom för Messias. Han hade rätt att ta folk, var positiv och hade stor auktoritet. Han hade respekt både hos den svenska regeringen och hos medarbetarna, hos vilka han skapade framtidstro. När 70-talet kom var dessutom krisåren över. Högkonjunkturen slog igenom och stålpriserna vände uppåt. Tidvis rådde brist på vissa stålsortiment och kvalitetsgrupper. Men det riktigt stora problemet under 70-talet var att hitta arbetskraft. 1970 anställdes den första kvinnan i produktionen, Sigrid Isaksson. Hon anställdes som traversförare på finverket. Direkt efter Edströms tillträde följde snabba beslut. Investeringsprogram 70, IP70 antogs och omfattade övergång till användande av en ny malmpellets, byggnad av ännu en masugn, fördubblat stålverk med LD, gjutmaskin samt stränggjutning, utbyggt valsverk, ämnesall och normaliseringsugn, avveckling av tomastålverket samt utbyggnad av syrgasverket. Sedan 60-talet hade NJA utrett förutsättningarna för ett eget koksverk, vilket nu också skulle få bli verklighet, i och med den ökade råjärnstillverkningen. Inte helt utan gnissel från Statsföretag. Den 21 maj 1973 tändes masugn 2 av vd John Olof Edström. Redan i november var den uppe i full produktion. Stränggjutning togs i drift senare under året, liksom vakuumanläggning om fartygsmanufaktur 73. Och det blev byggstart av koksverk 75. 1974 står det stora investeringsprogrammet IP70 klart, vilket innebar 500 nya arbetstillfällen för NJA. Invigning ska ske den 6 juni av dåvarande statsminister Olof Palme. Samma år beslutar riksdagen att fortsätta investera och göra järnverket i Luleå ännu större genom stålverk 80 med flera masugnar. Det var John Olof Edström som stod bakom idén, som stöddes av den dåvarande socialdemokratiska regeringen. En storslagen tanke där man istället för att exportera malmen från norr skulle förädla den cirka 50% i Luleå. Ett projekt som skulle dra Norrbotten ur massarbetslösheten. Det räknade med 2700 arbetstillfällen vid NJA och lika många till i kommunen inom andra sektorer, och nya bostadsområden planerades för inte mindre än 40 000 människor i Luleå. Men alla var inte positiva till Stålverk 80 och att Sverige skulle vara med om något helt nytt. En grupp från Industriförbundet startade en motutredning mot Stålverk 80. Med andra ord startades en utredning mot ett redan taget riksdagsbeslut, vilket aldrig hänt tidigare. Stålverk 80 skapade stor uppståndelse både nationellt och internationellt, och det var ett stort medieintresse. 1975 körde koksverk 75 igång.
Den 29 maj samma år blev det invigning och byggstart för Stålverk 80 och på plats fanns arbetsmarknadsminister Anna-Greta Leijon som tog det ceremoniella första spadtaget. Industriområdet skulle förvandlas från havsbotten till industrimark med höjden 3,7 meter över havet. Omkring 40 000 kubikmeter undervattensberg sprängs bort. Luleå kommun svarade för muddrings- och utfyllnadsarbetet. NJA köpte området av kommunen. Ett unikt samarbete kommun-industri. Plötsligt drabbas världen av en kraftig konjunkturnedgång. Och stålindustrin världen över hade avsättningssvårigheter. I vissa länder hade stålproduktionen dragits ner till 50% och i Tyskland hade den dragits ner till hela 70%. Ja, stålpriserna rasade samtidigt som tillverkningskostnaderna steg. I takt med skenande inflation, oljekris och vikande priser på stål blev kritikerna allt mer högljudda. Arbetsmarknaden är totalt förändrad och man tar beslut om att Stålverk 80 ska skjutas på framtiden. Den 27 februari 1976 avgick vd Jan-Olof Edström. Kvar fanns förutom ogenomförda intressanta framtidsplaner en nedstämd, förvirrad och handlingsförlamad verkspersonal. Den tidigare luleåbon Björn Wahlström som suttit som vice vd för SCA kallades då in. Han var känd som en effektiv och hårdför ledare med en förmåga att reda ut allvarliga krissituationer. Björn var också en av tvivlarna till Stålverk 80 då Socialdemokraterna, vilka var de som stött projektet, förlorade valet och då gick det fort. En månad efter regeringsskiftet lade Stålverk 80 ner. Det var inte bara för NJA som det gick dåligt. Även Domnarvet och Oxelösunds järnverk gick för dåligt och förlusterna var stora. Stålkrisen och nedläggningen av Stålverk 80 resulterade i förhandlingar om ett samarbete mellan de tre verken. 1978 var bildandet av SSAB ett faktum. Och till vd utsågs Björn Wahlström. Svenskt stål med staten som ägare skulle nu bli konkurrenskraftigt och lönsamt och den tidigare konkurrensen mellan stålverken skulle upphöra. 1979 var äntligen ett år av förbättrad konjunktur. Och styrelsen för SSAB ställde sig bakom den åtgärdsplan som företagsledningen beslutat om. Vilket bland annat innebar stora förändringar både för Borlänge och Luleå. På 80-talet i Norrbotten inleddes med stålkris och gruvkris. Och det fanns de som ville dödförklara basindustrierna. I Luleå lades Masugn 1 i malpåse och personalstyrkan bantades sakta men säkert genom avgångspaket och naturlig avgång. Mellan 1978 och 1988 minskades antalet anställda med 1500 personer och flera delar av verket lades ned. Bland annat togs finvalsverket ur bruk och Sträng 3 för Bloms såldes till Kina. Dessutom upphörde all verksamhet i SSAB-hamnen och flyttades till den nya Victoriahamnen. Men hoppet om en ljusare framtid fanns. Satsningarna fortsatte men med starkt fokus på lönsamhet. SSAB i Luleå fick nya stränggjutningsmaskiner för slabs samt en skänkugn. För att ta vara på SSABs restgaser för tillverkning av elenergi och fjärrvärme tecknades ett avtal mellan SSAB och Luleå kommun via Luleå Energi. Luleå Kraft blev ett faktum, ägt till hälften av SSAB och till hälften av Luleå kommun. 1988 invigdes den supermoderna friskvårdsanläggningen Friskvårdscentrum och alla anställda kunde nu träna gratis tillsammans med sina familjer.